Hallå? Under dansaren folk på plats. De vet Vissa kanaler under förberedelse om den har sitt råd att han är uppgiva och passa att han är arg. Sammanträdet lägger in i sal 15. Ja, och välkommen. Det är väl bra att det är här, eller? Det är bra. Det är väl fas 12 som det här för båda parter. Ja, så jag pratar. Det stora behöver ingen. Eller inte. Nej, men då... Men...
Ja, men självklart. Om det är någonting jag tycker. Kan du nästan sitta där så får du den visuella kontakten. Förlåt mig. Nu ser ni Rickard Norman Nikoyan. Ja, det stämmer. Tolkning på Persian. Ja. Jag kan lite se att vi har inte träffat tidigare och vad jag kan minnas i alla fall. Nej, inte här hos er. Men jag har lagt generellt tolket. Ja, men inte i Sundsvall. Nej, men då får vi börja med det så vi har den saken. Ja, Så efter mig då, jag Rickard Norman Nikoyan. Ja, så jag Rickard Norman Nikoyan. Lovar att försäkra. Lovar att försäkra. Samvete. Och heder och samvete. Efter bästa förstånd. Efter mitt bästa förstånd. Ska fullgöra det tolkuppdrag. Jag ska fullfölja det tolkuppdrag. Som idag och framledes. Som idag och framledes. Lämnas mig vid Sundsvalls tingsrätt. Mig i Sundsvalls tingsrätt. Ja, och då kommer det här att noteras i vårt diarium och då, så att säga. Men så kommer du behöva ställa frågan om detta. Ja. Gott. Och så står det att du, ja. Och biträder det här målet av Rickard Lindberg som är ombud och biträder rättsutslaget. Och sen har vi och så Haidari. Ja. Och då om du börjar presentera med tystnadsplikten. سلام اسم من نکویانه مترجم رسمی فارسی هستم. مترجم‌ها وقتی ترجمه بی‌طرف هستن فقط چیزایی که شما به هم میگید من ترجمه میکنم به غیر از اینکه اینا میگن تو ما فقط ما میگیم شما. امیدوارم برسیم که هرچی که گفته میشه ترجمه بشه. اگر من چیزی گفتم شما متوجه نشدید بگید که دوباره بگم. صحبت من میشنوید میفهمید؟ بله فقط یک خواهشی داشتم. Man talar om tystnadsplikten och auktoriserad tolk persiska. Och jag försöker att tolka det i bästa mån jag kan. Om han inte uppfattar eller hör vad jag säger ska han säga till. Då ska vi se om vi också om man säger någonting så att vi vet att mikrofonen är på där borta. شما چیزی بگید که ببینیم صدای ما رو میشنوید. من شما میکروفون فکر میکنم میکروفونتون باز نیست. نه فلاش میزنه. verkar inte att han går eller inte kan prata. یه دونه دکمه اونجا هستش روی اون ریموت کنترل. اون اگه بزنید که صدای شما شنیده بشه. الان صداتون اومد. بله الان صداتون. بله. فقط ببخشید قبل از اینکه شروع بشه یه خواهشی ازتون داشتم. اینم اینه که دقیقا اون صحبتایی که میکنم و ترجمه بشه، چون دفعه قبل مترجم مهمترین اسناد منو تفره میرفت و ترجمه نکرد، مجبور شدم انگلیسی صحبت کنم. اجازه بدید. Han ber att jag ska tolka allt han säger. Förra gången tolken kunde inte hänga med och det viktigaste sa han inte. De här dokumenten som jag hade med mig och då var jag tvungen att prata engelska själv. Vi ska givetvis översätta allting i båda riktningarna, både som du säger och som sägs här i Sundsvall. سعی میکنیم چیزایی که اینجا گفته میشه از هر دو طرف، یعنی هم به طرف شما هم از طرف شما ترجمه بشه اینجا تو دادگاه سونسوال. تشکر. Tack. Jag heter Robert Schött och är ordförande i rätten och på min sida har jag Martin Syversson som är protokollförare, tingsnotarie vid tingsrätten. Ursäkta, jag uppfattade inte hans namn.
smart. اسم من روبرت شوته. من اینجا قاضی اصلی دادگاه هستم. این آقایی که بغل من نشسته ایشون مارتینه، ایشون پروتکل رو می‌نویسه. منظورتون دادگاه قاضی اصلی اون سونسپال هستن یا برای این پرونده؟ Menas det du är domare i det här ärendet eller är du domare i Sundsvalls tingsrätt? Jag är chef för Sundsvalls tingsrätt och är den som är domare i den här förhandlingen. Målet handläggs dock av annan domare som är sjukskriven idag. من هم رئیس قضات دادگاه سونسوال هستم، هم قاضی این کیس شما. قرار بوده کسی قاضی دیگه امروز روی این کیس باشه ولی ایشون مریض، من به جای ایشون کار میکنم. ممنونم. تک låna lite papper av bara. Ja, vi sitter här med anledning att det har väckts ett nytt mål om vårdnad. ما اینجا هستیم به خاطر اینکه یک قضیه دعوی اومده راجع به حضانت بچه. Om parternas barn. راجع به دو تا بچه‌ای که بین دو نفر وجود داره. Och anledning av det så har tingsrätten inhämtat utredning, snabbyttrande jag vill säga från Timrå kommun och Västerås stad. تحقیقاتی که در کمون تیمرو شده و تحقیقات خیلی خلاصه و اسناب یعنی خیلی سریع انجام شده و در شهر وستروس دادگاه سونسوال این تحقیقات رو گرفته بهش نگاه کرده. Min fråga till Åsa Berg är om du har tagit del och läst de handlingar som har givits in eller tagits in i det här målet nu. این کاغذهایی که در این رابطه نوشته شده شما به دستتون رسیده، همه رو خوندید؟ این سوال من از شما آقای آزاده ایداری. بله، من یه کاغذ سوئدی گرفتم، یه دونه هم فارسی، ولی این دوتا یه مقدار چیزای متفاوتی توشون نوشته شده. Jag har fått både något papper på svenska och någonting på persiska, men innehållet i de här båda två skiljer sig från varandra. Kan du förklara närmare vad du menar? Det är tre olika handlingar. Dels en stämningsansökan, en kallelse och sen så har du fått också utredningarna från Timrå och Västerås stad. De senare är från april. ببینید سه تا کاغذ اومده. یکی جریان به دعوی افتادن دعوا در اینجاست، یکی هم که یه کلمچه اومده برای شما نامه اعزاریه، یکی هم یه تحقیقاتی بوده که از کمون تیمرو شده در ماه آپریل. کدومش شما منظورتونه؟ میتونی توضیح بدید که فرق میکنه؟ اون کاغذی که از تیمرو اومده یه سری چیزایی اضافه داره. بعد اون کاغذی رو که برای من ترجمه کردم فکر کنم شکایتیه که وکیل نوشته. بعد یک سوالی من داشتم اینجا. من بزرگترین مشکلم اینه که هیچ کسی اطلاعات دقیقی به من نمیده. همه دارن منو فریب میدن به نوعی. اجازه بدید
Det är ett papper från Timrå som jag har fått. Där finns det något extra där. Sen finns det ett papper som jag har fått från advokaten som har tagit fallet. Sen har jag en fråga. Mitt största problem är just nu att alla information som jag får är inte tillräckliga. Det verkar att alla vill lura mig. Men min fråga är nu, har du alltså du har fått del av det som Linda Johansson för Itoras räkning har skrivit som heter ansökan om stämning. Den är från i mars i år. Den har du fått och tagit del av. ببینید یک خانم لیندا یوهانسون وکیل برای این موکلش یه دونه کاغذ دعوی برای شما فرستاده اونو که به دستتون رسیده درسته؟ بله. Ja. Och sen har du då också fått del av från Timrå som har en datum den 12 april 2000 i år. بعد یه کاغذایی از کمون تیمرو برای شما اومده که تاریخ 12 آوریل امساله تحقیقاتی که اونجا کردم. اینم گرفتید؟ اونم گرفتم بله. یاده های خود. Och har du också då fått del av ett från Västerås stad från den 25 april? بعد یه تحقیقاتی از شهر وستروس مال 25 آپریله. اینم دست شما رسیده؟ اونم به دستم رسیده. Det har jag också. Ja. Du har kunnat ta del av även om du kanske då inte delar allt som står i det, så är det det som du ska få i så fall tala om vad som inte är det strax. حالا این چیزایی که کاغذایی که به شما داده شده حالا چی توی اینا با هم نمیخونه میتونید بگید چی نمیخونه. حالا چون از دو جای مختلف اومده به هر حال مهم اون چیزاییه که الان دادگاه میخواد مطرح کنه، ولی من یک سوال مهمتر دارم و اون اینه که الان اینجا هر اتهامی رو که تونستن به من وارد کردن. اگه Det är papper som har kommit från 2 olika håll. Han menar att den är översättningen. Och att allt som står i dem, det viktigaste är att det som ni ska ha under förhandlingen idag. Men i de papperna som jag har fått ganska mycket anklagelser mot mig. Men det viktigaste för mig var att vi alla har fått del av alla de handlingar som är och att vi har kunnat läsa dem. مهمترین چیز برای من اینه که این کاغذها و همه به شما رسیده باشه و شما خونده باشید. این مهمه برای من. بله و متوجه شدم اساس این نوشته‌ها کاملا غیر قانونیه. Ja, jag har förstått att allt som står här är det olagligt. Ja, jag bara är intresserad av att du har tagit del av de handlingarna. فقط چیزی که برای من جالبه اینه که شما این کاغذها به دستتون رسیده باشه. بله اولین باریه که در رابطه با کیسم تونستم اطلاعات بگیرم. Det här är första gången angående mitt fall jag har kunnat få information ifrån. Ja. Då har vi det att utgå från och sen ska var och en här få utveckla och berätta det som man anser vara riktigt eller oriktigt i de handlingarna och vad som i övrigt kan då att man anser vara av intresse för rätten. حالا بعدا بس ببینیم چه چیزایی درسته چه چیزایی غلطه و چه چیزایی رو دادگاه قبول میکنه برای دادگاه جالبه که گوش میکنه. و سوال من اینه اگه من بتونم ثابت کنم یک سری از اتهامات کاملا بی اساس است، میتونم بابت اون اتهامات ادعای غرامت بکنم؟ Min fråga är att om jag kan bevisa ett antal av de här anklagelserna här är helt utan grund, kan jag kunna komma att begära om skadestånd? Det är ingenting som vi ska pröva i den här delen.
چیزی نیست که در این مقطع در این قسمت دادگاه ما راجبش صحبت کنیم. پس اینجا یک سری اتهامات به من وارد کردن و اگه بگیره که بچه هامو گرفتن، اگرم نگیره هیچ اتفاقی نمیفته، درسته؟ Om jag förstår rätt, här har jag fått ett antal anklagelser emot mig. Och om det ska visa sig att det är rätt, då är det rätt. Om det inte ska visa sig att det är rätt, det inte är rätt, var ni barnen ifrån mig eller? Rätten kommer att inom ramen för målet att pröva det yrkande som framställs i det här fallet. دادگاه در مورد اینکه چیزی رو که تقاضا شده راجبش گوش میکنه که چی تقاضا شده. Och de uppgifter som då tillförs målet både skriftligen och muntligen från parterna är det underlag som rätten har att pröva det yrkandet. Sen det bifalls eller avslås i en senare fråga. بعداً در این کیس چیزایی که زبونی گفته میشه و چیزایی که به صورت کتبی به دادگاه داده شده، دادگاه نگاه میکنه که ببینه چه تصمیمی رو اونا میتونه بگیره. ولی تعجب میکنم چطور من الان باید دادگاهی بشم به جرم عدم تعادل روانی و به جرم ضرب و شتم و تهدید و اقدام به قتل و این چیزایی که اینجا نوشتم. Han pratar väldigt för fort så jag hinner inte. Men säg gärna åt honom. Det går väldigt fort. ببینید شما خیلی سریع صحبت میکنید، من نمیرسم حتی یادداشت کنم. بعد کمی آرومتر صحبت کنید لطفاً اگه میخواید همه چی ترجمه بشه. بله. بعد کوتاه‌تر. اجازه بدید یه تیکر بگم بعد ادامه. Jag undrar hur det kommer sig att jag måste befinna mig hos rätten och samtidigt har det sagts att jag har ingen kontroll över mitt psyke. Jag har misshandlat någon själv. بعد از تعادل روانی و بعد از ضرب دیگه چی گفتید؟ اتهام قماربازم اضافه شده و الکلیست. Sedan har jag fått anklagelse att jag är alkoholist och jag är spelare också. Men då ska jag säga att du har möjlighet alldeles strax att få bemöta och själv lägga fram det som du anser vara korrekt och riktigt. الان وقت نوبت شما میشه که چیزی رو که شما فکر میکنید که درسته اون موقع نظرتون رو بگید و چیزایی که گفته شده جوابشو بدید. من خیلی دوست دارم بدونم اصلا بابت همچین اتهاماتی گزارش بیمارستان و یا گزارش پلیس لازمه یا فقط میتونن نظر بدن و دادگاه به عنوان سند استفاده کنن؟ Jag vill veta först att om man anklagar någon på grund av de här sakerna, behövs det ingen utredning från polisen eller ett sjukhus, eller det räcker att man ska anklaga någon och rätten bara går efter vad de har tagit del av? Det är så att vardera parten gör de påståenden och har att bevisa de påståenden utifrån vad som är nödvändigt. Och sedan har rätten en viss, i de här målen också en viss utredningsskyldighet. Men i första hand är det parterna som de har att lägga fram den bevisning som man vill ha. Och ett löst påstående, jag tar ett löst påstående i sig är ofta inte övertygande för rättens del. برای دادگاه چیزی رو که فقط بر اساس باد هوا گفته شده باشه معمولا دادگاه بهش توجهی نمیکنه، ولی هر چیزی که از طرفی گفته بشه با از اون طرف چیزی رو که گفته و بتونه نشون بده و در زمان دادگاه گوش میکنه که یک طرف چی میگه و چه چیزایی قابل قبول هست و چه چیزایی قابل قبول نیست. ولی قاضی قبلی متاسفانه این کارو نکردن. من
Den våra domaren hade inte gjort på det här sättet som du säger. Men nu gör jag på det här sättet och då hoppas jag att du förstår hur rättegången går till. الان پس من به این شکل این کارو میکنم و امیدوارم شما متوجه بشید که دادگاه پروسش چه رقم جلو میره. Förutom det här så har det precis kommit in en handling som jag gärna skulle vilja att du förklarade. یک مدرک دیگه اومده که اینو من میخوام شما توضیح بدید راجبش که چیه. اون چیزی که میخواستم بگم اینه که من یه آدم مخترع و مبتکرم. آدم مخترع و مبتکر. Det som jag vill säga, jag är en uppfinningsrik människa som kan tillverka nya saker. و این مربوط به یکی از اختراعاتم، ابتکاراتم. Det här är en av de sakerna som jag har hittat själv. اگه اون بارکد رو اسکن کنن نقشه رو میبینن که اون راه حل راهنمایی برای افراد بی سواد یا کسایی که زبان نمیدونن یا حتی کسایی که ناشنوا و گنگ هستن به راحتی آدرس رو با اون پیدا کنن. تو جاهایی مثل بیمارستان‌های اینجا که خیلی پیچ در پیچ بزرگ دارن. Om man skannar det här pappret då kan man hitta en viss anvisning för folk som inte kan språket eller folk som inte kan prata eller höra. På sjukhusen kan de få hjälp genom att lyssna och hitta dit de är på väg. Något som jag har hittat själv. Min fråga var, som eftersom rätten har skannat den här delen, är att den visar då en skiss över en byggnad med en tidinriktning av varifrån är den hämtad. دادگاه اسکن کرده و دیده که یک ساختمونیه و یک فلشیه که میتونه به سمتی بره. این از کجا پیدا شده این اختراع؟ این چیزیه که من نقشه بیمارستان وستروس هست و من اینو به عنوان نمونه درست کردم برای بیمارستان وستروس که کاغذهایی که میدن برای کسایی که خیلی ها اومدن زبان نمیدونن یا نیمه شب نیاز پیدا میکنن کسی نیست راهنماییشون کنه، یه دونه بکسایی بذارن که بارکد ریدر داشته باشه. هر جا کاغذ رو که وقتی قرار دکتر جایی بره اتاق مشخصی بره اون بارکد راهنماییش میکنه دقیقاً روی نقشه کجا بره، نیازی به زبان نداره. Det här är en plan över Västerås sjukhus. Där om man kan scanna det i en sån här box då kan man, de som inte kan språket kan titta på det och höra hur de ska hitta till ett visst rum. Exempelvis om det är natt eller om man inte kan språket, man ska kunna hitta det rummet man söker till en läkare till exempel. Så det är ett exempel som du har tagit, som i det här fallet var från Västerås sjukhus. یعنی یه چیزیه که به عنوان نمونه شما از وستروس بحثش کشیدید، درسته؟ بله، اینو یه چیز ساده با ابزار فلش درست کردم. Det här är en enkel skiss som jag har gjort med ett flash och enkla metoder. Men det är bara för att visa att det här är någonting som du behärskar och kan göra. منظورتون این بوده چیزیه که شما میتونید درست کنید، ابتکارش از شماست، درسته؟ این یکی از 20 تا ابتکاراتی هستش که الان آماده برای بهره برداریه. Men det har ingen bäring på
det som vi i övrigt ska behandla här, nämligen frågan om barnen. ربطی به این جریاناتی که برای بچه ها هسته چیزیه که برای دادگاه چیزی نیستش که روی اون توجهی داشته باشه. اتفاقا مهمه، به خاطر اینکه وقتی من متفاوت با دیگران فکر میکنم به هم اتهام روانی بودن میزنن، در صورتی که توی بیمارستان 10 بار فرستادنم و دکترها یک صدا گفتن این آدم سالمه، 100% سلامت روانی داره، فقط عصبانیه به خاطر بچه‌هاش، به خاطر عشقی که بچه‌هاش dare. Jag tycker att det här är väldigt viktigt, för att det har förekommit att jag har blivit anklagad att jag har psykisk sjukdom. Jag har varit 10 gånger hos olika läkare och det enda som de har sagt att jag är frisk, i övrigt kan jag bli arg. Men det beror på att det är kärleken som jag har till mina barn, inget annat. Okej. Men då tror jag att vi har förstått vad den är. Då ska vi gå över till det som vi egentligen är, och nu vet vi att alla har tagit del av alla handlingar och även förstått gången av förhandlingen. حالا پس میریم راجع به اون چیزی که تو کیسه و اون مدارکی که فرستاده شده راجع به اونا صحبت می‌کنیم که همه فقط متوجه شدیم که جریان پروسه دادگاه چجوری پیش میره. Ja. Då ska vi först bara se och stämma av yrkandet från... بعد ببینیم تقاضایی که از طرف شاکی شده چیه. Jag yrkar Citroën Eva Jernberg Lyckvist att tingsrätten förordnar om att vårdnaden om Daniel Heydari och Susanne Heydari ska anförtros henne ensam. از طریق موکل من که این برای هندسنام میدونیم ستاره، از طریق موکل من خانم ستاره به ما این تقاضایی شده که حضانت دانیل هیدری و سوزن هیدری فقط به ایشون به طور تنها داده بشه. Grunderna för yrkandena Vi kan ta dem på en gång också. Ja. Då är det barnets bästa att Tora tillerkänns ensam vårdnad om dem. به چه خاطری حالا ما اینو گفتیم؟ به خاطر اینه که برای بچه‌ها این بهترین چیز میتونه باشه. Det föreligger djupgående samarbetssvårigheter mellan parterna. مشکلات خیلی عمیقی بین هر دو طرف وجود داره برای صحبت راجع به بچه‌ها. Av icke övergående natur. که اینا تموم شدنی نیستش. Alltså hans problem med psykisk hälsa. و مشکل به خاطر سلامتی روانی. Samt hans hotfulla beteende gentemot Tora och barnen. و راجع به اون خشونتایی که به خانم ستاره و بچه‌ها میشه. و اینجور به نظر میرسه که به عنوان شخصی که بخواد حضانت بچه‌ها رو داشته باشه درست به نظر نمیرسه. föreligger kommunikationssvårigheter. مشکل فهمیدن همدیگه وجود داره. Det finns en ovilja att engagera sig i barnen från Azads sida. و از طرف آقای آزاد به خاطر اینکه راجع به بچه‌ها بهترین کار برای بچه‌ها بشه ایشون علاقه نشون نمیده. Vilket gör att gemensam vårdnad inte är förenligt med barnens bästa. پس برای همین حضانت مشترک برای بچه‌ها بهترین راهی نیست. Då har vi hört grunderna. Vi ska bara vänta på att notarien kommer tillbaka för att tillgodose tolken med lite underlag så underlättar. Och där kommer han istället. Tack. Det skulle vara bra. حالا این آقایی که مسئول نوشتنه رفتش کاغذها رو آورد که اینا رو منم داشته باشم که راحت تر بشه که بتونم ببینم وقتی ترجمه. Och då
Och så alltså så är jag intresserad av dels hur hur din inställning är till det här yrkandet. Det vill säga att Sidora ska få ensam vårdnad om de två barnen, Daniel och Susanne. الان اول میخوام نظر شما رو بدونم که نظر شما به خاطر اینکه خانم ستاره تنهایی اذانت بچه ها رو بگیره چیه؟ رو جنازه من میتونید درد شید. Ni kan gå över det som är min åsikt. Har du ingen åsikt? یعنی هیچ نظری ندارید؟ به هیچ شما قبول نمیکنم. Jag kommer aldrig att acceptera. Det vill säga att du idag så har du också våra gemensam vårdnad om barnen. الان امروز حضانت بچه ها برای هر دو نفر شما هست. Och yrkandet om tingsrätten bifaller det innebär att Sidora har då ensam vårdnad om barnen. اگر دادگاه یعنی تصمیم بگیره خانم ستاره میخواد که به طور تنهایی حضانت بچه ها رو داشته باشه. اجازه بدید. Och min fråga till dig var om din inställning till att tingsrätten i så fall skulle bifalla den här framställningen. سوال من به شما اینه که نظرتون راجع به این که دادگاه همچی تصمیم بگیره چیه؟ دادگاه تا به حال هیچ تصمیمی نگرفته. تمام تصمیم‌ها رو تا الان جمهوری اسلامی ایران گرفته. Rätten har aldrig bestämt något i det här. Än så länge det är bara Islamiska republiken av Iran har bestämt om allt. یک سوئد قوانین مشخص و واضحی داره. I Sverige finns det lagar och förordningar som är väldigt klara. خیلی راحت میتونن بچهای کسی رو ازش بگیرن. Det är väldigt lätt att ta barnen ifrån någon. اما به نظر شما عجیب نیست 4 سال من نفهمم کدوم دادگاه یا شهر یا کشوری بچه های منو از من گرفته و به چه دلیلی؟ آیا شما به عنوان قاضی Tycker inte du att det är konstigt att i Sverige en tingsrätt har tagit barnen ifrån någon i 4 år utan att man vet, eller jag vet, vilken stad och vilken lag eller vad det gäller angående det här. حتی اون کیس خانه مخفی یک کیس دروغین و بازی مسخره‌ای بود. دروغی بودن اون کیس من همین الان میتونم ثابت کنم. Även det här ärendet att man hade varit i någon hemligt ort och bodde där. Det är helt löjligt och det var lögn. Jag kan bevisa det redan nu att det var så på det sättet. Jag förstår din inställning som att vi ska tillämpa svensk lag och att under svensk lag så vill du att vårdnaden fortfarande ska vara gemensam mellan dig och några av de 2 barnen Daniel och Susanne. پس من حرف شما رو درست فهمیدم. شما میخواید دادگاه قانون سوئد رعایت بکنه و میخواید که حضانت برای هر دو طرف یعنی دانیل و سوسان حضانتشون به هر دو طرف تعلق بشه. و میخوام به علاوه این میخوام به عنوان یک پدر به حق قانونی خودم برسم. طبق قوانین سوئد من حق دارم بدونم به چه جرمی به چه گناهی بچهای من از من گرفته شده و چرا 4 سال هیچ ارگانی گردن نگرفته که ما این رأی رو دادیم، ما این کارو کردیم. ببخشید بازم خیلی تون صحبت میکنم. متاسفانه من نمیرسم. فهمیدم اجازه بدید من بگم. Det är så här att dessutom det som du nämnde vill jag veta varför en far i ett land har inte kunnat ta sina rättigheter i
4 år och sen tappade jag tråden. Ja, ta اینجا رو من تعریف کردم که bekräftade att det jag sa. Ja, då har jag förstått inställningen från att det som tingsrätten med anledning av den här förhandlingen ska pröva är det yrkandet första hand som gäller om men redan innan ett slutligt avgörande. حالا چیزی که تو این کیس تو این دادگاه داره بررسی میشه راجع به این قسمتیه که حضانت به کدوم طرف تعلق بگیره نه چیزایی دیگه. این به یک قسمت نیست. Ska göra någon förändring av vårdnaden. که یعنی تغییری در حضانت بچه‌ها داده بشه یا نه. آخه مسئله اینه که دستایی پشت این کیس روی bachehöj من دست گذاشته. Det finns osynliga händer bakom det här ärendet som har makt över det här ärendet. طبق کدوم Då kan jag säga att det är sant att svensk domstol och i synnerhet svenska domare står helt fria från allting och det är det vi utgår från så att det behöver vi inte diskutera mera i den här förhandlingen. بهتره دیگه بحث این رو راجع به این کیس نکنیم. دادگاه‌های سوئد و قاضی‌های سوئد کاملا به طور مستقل تو کیس‌ها تصمیم میگیرن. متاسفانه من خلافش رو دیدم. Tyvärr har jag sett någonting värt emot det. Men så är utgångspunkten och det behöver vi då inte diskutera mer för det är en förutsättning för den svenska rättsstaten också. این قوانین قضایی سوئد و دیگه راجبش ما بحث نمی‌کنیم. Då kan jag också utgå från att utgångspunkten för att vi inte vill ha en förändring. پس چیزی که من فهمیدم اینه که شما نمیخواید تغییری در حضانت داده بشه، درسته؟ دقیقاً att du inte menar att du har en psykisk ohälsa. یعنی شما دارید میگید که شما وضعیت سلامتی نامناسبی ندارید. این چیزی که دکتر har ett hotfullt beteende. یعنی که شما رفتار تهدیدآمیز ندارید. Och att det inte heller föreligger några samarbetssvårigheter mellan dig och Sitora när det gäller barnen. و بین شما و خانم ستاره مشکلی برای صحبت برای بچه‌ها وجود نداره. Och att du engagerar dig i barnens mående och uppväxt. و شما برای اینکه بچه‌ها کجا زندگی بکنن و چجوری پرورش پیدا کنن شما هم کمک میکنید. Är det korrekt uppfattat? اینا رو درست فهمیدم؟ من فکر میکنم یه چیزایی من اینطور نگفتم. Jag tror att ett antal saker har jag inte sagt på det här sättet. یکم اینه که ستاره از روز اول داره مشکل تراشی میکنه و از اولین دادگاه همین مسئله بوده، حضانت رو میخواسته بگیره. برای همین ارتباط با این که من رأی دادگاه داشتم اجازه تلفن زدن به بچه ها بهم نمیداد. با این که حکم دادگاه داشتم اجازه بدید. Från första dagen och första domstolsförhandlingen, tingsrättsförhandlingen var Setare någon som ville göra problem och att trots att jag hade rätt att barnen skulle kunna ringa till mig fick de inte ringa till mig alls. و اون لینکو که فرستادم تو اون لینک عصبانی شدم، فحشم دادم. ولی چرا؟ دلیلش این بوده att jag har svurit, att jag har blivit arg, har det haft orsaker på grund av det som jag sa. این خانوم به من وکالت داده که دخترم سوسن دخترم بیاد کلن با من زندگی کنه. Att den här damen har gett en fullmakt till Susanne, min dotter, att hon skulle kunna komma och bo med mig
helt och hållet. از تیم رو به هم نامه دادن بیا اینجا تا مشخص کنیم کی سوسن رو ببریم. Jag fick ett brev från Timrå att kom hit för att då ska vi kolla när du kan ta din dotter till dig. وقتی اونجا بهم رفتن گفتن اصلا حق دیدنشون هم نداریم. När jag åkte dit sa de att jag har inte ens rätt att träffa dem. من ضبط کردم و اونو گذاشتم توی اینترنت که بهشون لینک رو دادم گوش بدن. این حقیقت صحبتایی که شده. Det här är sanningen som jag pratar om och jag har spelat in det här samtalet. Men min fråga var så att säga att de grunder som presenterades här genom bytet Linda Johansson så var min fråga om du var jakande eller nekande på de här bitarna. اون صحبتایی رو که وکیل خانم ستاره کردش که دلایلی رو که آورد شما قبول میکنید یا رد میکنید؟ من اصلا میخوام بدونم که دادگاه اون صحبت‌ها رو بدون هیچ مدرکی قبول میکنه که اصلا مطرح کنه. Jag vill veta det först och främst att om tingsrätten accepterar det här yrkandet, det som har de sagt, därefter ska jag säga vad jag tycker. من یکیشون رو بررسی میکنم. Utgångspunkten för den här förhandlingen är att för att rätten ska kunna ta ställning till det så ska parterna ange vad som anser vara korrekt och riktigt och det är på det underlaget som man prövar. Annars har vi inte en svensk rättsstat utan då är det någon som bestämmer och sen får man ha synpunkter på det. وقتی که مسائل قضایی سوئد وجود داره صحبت هر دو طرف گوش کرده میشه که ببینن چی میگه وگرنه اصلا مسائل قضایی وجود نداره. اگر الان یعنی اگه بخوان تهمت بزنن بگن این آدم کشه آدم میکشه دزده باز من باید بیام صحبت کنم مدرک نشون بدم که آدم نکشتم دزد نشدم دزدی نکردم. Menar ni att om någon har anklagat till exempel att jag är mördare och jag är en tjuv måste jag komma med motbevisning att jag inte är mördare och jag inte är tjuv? Funkar det på det sättet? Vad vi nu prövar är vårdnaden om barn. Om det hade varit en rättegång om där du varit anklagad för mord så hade vi haft en åklagare som hade haft att både påstå och bevisa din skuld. Du hade kunnat sitta helt tyst. فرق میکنه اگر راجع به قتل و دزدی و این چیزا بود یک دادستان هم بود که باید اون جای شما صحبت میکرد و شما کاملا ساکت میشستید و اون نشون میداد که شما همچی جرمایی را انجام دادید. امروز صحبتی که هست راجع به کیس مدنی راجع به حضانت بچه ها داریم صحبت. ولی به من به عنوان مثال من متهم کردن که وضعیت روحی و روانی سالم نیست. Jag har blivit anklagad att jag är inte frisk på grund av ohälsa, psykisk ohälsa till exempel. آیا یه هنلگر کمون حق داره همچین نتیجه‌ای بگیره یا این وظیفه بیمارستان و دکتره؟ Jag menar att en handläggare i kommunen har rätt att kunna komma med ett sådant påstående eller det är från ett sjukhus som ska komma med ett sådant påstående. Vilken bedömning rätten har av de olika påståendena det är ju det som man sen kommer att ta ställning till efter förhandlingen och sedan den domare som avgör målet till slut kommer att ta ställning till på den bevisning som parterna lägger fram. این طرفای مقابل چه چیزایی رو میارن دادگاه بعدا نگاه میکنه که این چیزایی که گفته شده چه مقدار اینا میتونه اهمیت داشته باشه. این بعد از جلسه دادگاه است که دادگاه وظیفه داره اینا رو نگاه کنه. من گارانتی میدم هیچ چیزی وجود نداره.
Jag garanterar att det inte finns någonting alls. Men då ställer jag bara på nytt samma fråga som jag gjorde. Jag delar upp frågan så får du svara ja eller nej. من دوباره سوال از شما میپرسم، شما فقط جواب بدید بله یا خیر. Har du en psykisk ohälsa? شما ناراحتی روانی دارید؟ از نظر روانی سالمم. Nej, angående psykisk hälsa är jag frisk. Visst. Har du ett hotfullt beteende? شما یک شخصیت تهدید کننده دارید؟ 7 سال در این کشور دارم زندگی میکنم. آیا تا به حال کسی از من شکایتی کرده به پلیس بابت ضرب و شتم، دعوا، تهدید؟ Har någon anklagat mig för hotfullt beteende, misshandel, hot eller vidare? مشکلاتم با کمون و سوسیال و اینا دلیل اینه که اونا دارن آزار میدن. De problemen som jag har med kommunen, socialen och vidare är ett bevis att det är de som trakasserar mig. به خاطر همون آزارها از تیمرو فرار کردیم، رفتیم به سروس. Det är på grund av de här problemen som jag har flytt från Timrå och till Västerås. Anser du att du är en lämplig vårdnadshavare för Daniel och Susanne? برای دانیل و سوسن شما والد مناسبی هستید؟ با اینکه اجازه بهم ندادن بچه‌هامو ببینن، من الان بچه‌هامو بهتر از مادرشون که باهاشون زندگی میکنن میشناسم. Trots att jag inte har fått tillåtelse att träffa mina barn, jag känner mina barn bättre än deras mor att leva med. الانم میتونید درباره خصوصیات اخلاقی هر کدومشون سوال کنید تا بهتون بگم. Ni kan redan fråga angående deras beteende och jag kan tala om det. مخصوصا در رابطه با دانیال که همتون دارید اشتباه برداشت میکنید. Speciellt om Daniel som ni missuppfattar allting om honom. Ska jag tolka dig då så att du menar att det inte finns någon ovilja från din sida att engagera dig i barnen? به این اینجوری معنی کنم که شما اینجور نیستش که علاقه نداشته باشید که به بچه ها کمک بشید، درسته؟ دقیقا من الان نگران بچه هامم به خاطر اینکه بچه هامم عاشق منن و میدونن عشق منو. مادرشونم از ترس همینه، چون از مادرشون فراری هم. مادرشون آدم عصبی و بد اخلاقیه توی خونه. Det är på grund av att jag älskar mina barn och mina barn älskar mig. De vill fly från sin mor. Deras mor har neuros och de vill inte vara med henne. به خاطر همون بودش که کاغذ نوشته بود، چون دخترم دیگه علنا میگفت نمیخوام باشم، میخوام برم پیش بابا. Att min dotter hade skrivit ett brev att jag inte vill... نه اون ننوشته، مادرشون نوشته. اون دختر هی گریه میکرد، اصرار میکرد که با من باشه. Det var min dotter som grät och ville påstå att hon ville bo med mig. Det är min fru som hade skrivit, eller Setare som hade skrivit ett brev. Men min fråga var så att säga att du är engagerad i barnen, är det du vill säga? میخواید یعنی بگید که شما برای بچه ها کار انجام میدید، درسته؟ بچه هم زندگی من، به خاطر بچه هم حاضرم با تمام کشور در بیفتم. جونم میدم.
De där barnen är mitt liv. Jag är beredd att ge mitt liv för dem, mina barn, och sen ska jag stå emot hela landet. Kan du och Sipora kommunicera och samarbeta i frågor som gäller barnen och deras väl och ve? راجع به بچه ها شما و خانم ستاره میتونید با هم صحبت بکنید و کنار بیایید که چه چیزی برای بچه ها بهتره و بهترین گزینه رو براشون انتخاب کنید. تنها هدف اون اینه که حضانت بچه ها رو از من بگیره بتونه ببره بچه ها رو. Enda mål som hon har är att hon tar vårdnaden ifrån mig och hon kan ta barnen med sig. به خاطر همینه که حاضر نیست همکاری کنم. Därför hon inte är beredd att samarbeta. من به خاطر بچه‌ام همه کار میکنم. För mina barns bästa gör jag allt. Är du beredd att samarbeta? شما حاضر هستید که همکاری کنید؟ حتی من همون موقعی هم که حضانت داشتم بهش پولمت دادم به خاطر بچه ها، نه به خاطر اون خانم. با اون خانم کلا من تمومه، هیچ چیزی بینمون وجود نداره، فقط بچه ها. Angående barnen, jag har ingenting kvar med den kvinnan. Angående barnen, även om vi hade gemensam vårdnad, hade jag gett mitt tillstånd totalt. حتی پولمت دادم که اگه بچه ها نیاز به مدرسه داشتن، نیاز به بیمارستان داشتن، اتفاق ایمرجنسی افتاد، معطل من نباشه، بتونه مشکل بچه ها رو حل کنه. Jag hade gett ett fullmakt till henne att vad som helst som händer med barnen, om det har att göra med sjukhuset, skolan eller vad som helst, att hon skulle kunna ta besluta själv om allt. الان تنها هدفش اینه که بچه ها رو بگیره. از سفارت و اطلاعات ایران هم داره ساپورت میشه. Det enda målet hon har är att ta barnens vårdnad, och hon får hjälp ifrån iranska ambassaden och från SEPA-organisationen. Men min fråga var om du och Sipora kan samarbeta omkring barnen, eller som du nu har uttryckt det så har du lämnat en fullmakt till henne att göra allt med barnen. سوال من این بود که شما و خانم ستاره میتونید با هم همکاری بکنید یا نه؟ چون خودتون الان گفتید که یک وکالتنامه داده بودید که همه کارا رو خود خانم ستاره انجام بده. اون وکالتنامه رو ندادم که همه کارا رو انجام بده. وکالتنامه دادم که اگه فردا بچه تصادف کرد نیاز به دکتر ایمرجنسی داشت، اینجا برای امضای من بچم از محروم نشه از دکتر. من دورم. Jag hade inte gett det här fullmakten att hon ska göra totalt allting för barnet. Det var det snarare om det händer någon olycka på barnet. Det skulle hon inte vänta på min underskrift för att hon skulle hjälpa barnen i det här. ولی از فولمت سوء استفاده کرد و اصلا منو حساب نمیاره، نظری از من نمیپرسه در رابطه با بچه. Hon utnyttjade det här fullmakten och hon frågade ingenting om barnens bästa av mig. Men då ställer jag sista gången då samma fråga. Kan och vill du samarbeta med Sipora angående barn? آخرین بار دوباره این سوال از شما می‌پرسم که شما می‌خواید و می‌تونید با خانم ستاره همکاری بکنید راجع به بچه‌ها یا نه؟ من مشکلی ندارم، فقط در رابطه با بچه‌ها. Nej, angående samarbete om barnen har jag inga problem. Han svarar ja, jag kan. Kan och vill. Vi skulle kunna ta om en paus där, det går väldigt intensivt. Jag förstår också det. Nu har vi
vad vi nu har kommit fram till, vi kan avrunda så, är att vi har fått yrkanden och grunder och vi har också fått inställningen och grunderna för att varför då och så att vi inte anser att tingsrätten ska bifalla den här delen. Och vad vi ska göra efter en liten paus här är att parterna får utveckla sina grunder och omständigheter. Det vill säga peka på saker i de handlingar som finns och eventuellt få lägga till det som inte står där, som jag anser vara viktigt för rättens bedömning. چیزایی رو که حالا راجبش توی این کیس صحبت شده که هر دو طرف مسائلی رو که میخواستن بگن و چه چیزایی دلشون میخواد گفته شد. الان یه دونه استراحت میگیریم، بعدش وقتی که برگشتیم صحبت راجب این میشه که اون مسائلی رو که هر طرف گذاشته و تقاضا کرده رو راجبش صحبت بکنیم که چی گفته شده، اگر میخواد چیزی اضافه بشه یا چیزی کم بشه رو اون موقع راجب اون صحبت میکنیم. Och här utgår rätten från att allt som skriftligt som är ingivet här, det är också det som finns i ett underlag och sen får man kommentera det. چیزایی رو که حالا به طور کتبی اومده به دادگاه رسیده، اینا زمینه پرونده هستش و اون چیزا رو خونده میشه و امیدواریم اون چیزایی که خونده میشه درست بتونه بررسی بشه. Så vi behöver alltså inte upprepa det som finns redan i de ingivna handlingarna utan det är att kommentera och ifrågasätta eller bejaka vissa saker. یعنی احتیاج نداره اون چیزایی که اینجا گفته شده دوباره راجع به اونا بحث بشه. اینا چیزاییه که هر دو طرف میدونن. فقط har du förstått? این چیزایی که گفتم متوجه شدید؟ بله، فقط یه خواهشی داشتم، اگه چیزی رو دادگاه هر اتهامی رو دادگاه میخواست بهش اوکی کنه، قبول کنه، فقط خواهش میکنم که مدرک اونو برای من حداقل عنوان کنم که چه مدرکی داره. Jag skulle be rätten om rätten accepterar något som står i handlingarna. Ska de säga på vilket sätt, hur har de accepterat det, om det finns något underlag på det. Innan så ska jag bara säga att rätten kommer att ta ställning till det som har kommit fram i den här förhandlingen och motiverar också skälen för varför vi har kommit fram till det. Så gör alltid en svensk domstol. دادگاه سوئد بعداً میاد که بنویسه چه چیزایی رو قبول کرده و چرا قبول کرده. این وظیفه دادگاه‌های سوئد هستش بعد از جلسه دادگاه. Då tar till klockan 2:15 och det betyder att vi kopplar ner och sedan så kopplar vi upp klockan 2:15. تا ساعت 2 رو پاس می‌گیریم. بعد دوباره ما صبر می‌کنیم دوباره صحبت می‌کنیم. ممنون.